Då får du komma ner. Du komma ner. Komma till farfar. Jo, du får komma ner nu då. Jo. Ska du ligga där med i kyrkan idag? Inte det? Vi går in här nu. Där inne. Här inne är hon. Det syns ju bra att titta nu när det är